Nu berättar Erik Haag för första gången om skilsmässan för 2 år sedan då han skilde sig från Martina Haag. För tidningen Café beskriver han det som sin största livskris. Det har spekulerats kring Haags skilsmässa. I oktober i år skrev Martina Haag boken Det är något som inte stämmer som handlar om en skilsmässa. Många har spekulerat i att boken handlar om parets eget krossade äktenskap. Till Café säger han att skilsmässan var en livskris för att det var så många människor inblandade och att han minns hur hans föräldrars skilsmässa påverkade honom som barn.